Välkomna till Fredagssoffan den 27 september 2013. Jag heter Janne Persson och jag jobbar som kompetenssamordnare här i Borås stad på Stadskansliet där vi sitter och har vår lilla skylt med Fredagssoffan här. Vi sänder live alltid klockan 8.00 och det är Bamboozer som hjälper oss med det här. Dagens gäst i soffan heter Claes-Göran Bertilsson. Och ja, Claes-Göran, du jobbar med något som heter Medarbetarcentrum. Ska du ta och titta in i kameran och säga, vad är nu Medarbetarcentrum? Medarbetarcentrum har då funnits sedan 2006 och det är en verksamhet, en neutral verksamhet där tills vidare anställda kan vända sig till oss och prata om sitt arbetsliv. Vill man uppnå någon förändring eller kanske utveckling så kan man vända sig till oss. Okej. Okay. Och det är ett samarbete mellan flera kommuner? Det är 5 kommuner här kring Borås. Det är Bollebygd, Borås, Mark, Svenljunga och Tranemo som har varit med i den här verksamheten. Och tillsammans har vi byggt upp det. Okej. Okay. Och hur marknadsför du den här verksamheten? Är det så att du åker ut till chefer eller träffar du ledningsgrupper och så här? Vi har ganska bred marknadsför för att säga. Vi träffar politiker, vi har informationer mot kommunchefer. Givetvis är vi ute på arbetsplatser och APT-möten och så. Vi har en egen hemsida, vi har nyhetsbrev, vi har broschyr och så vidare. Men den bästa reklamen är ju också det här mun till mun. När vi har goda exempel och så här. Och folk som har blivit hjälpta och berättar det för sin kompis. Det är den bästa marknadsföringen. Ja. Och personalcheferna i de olika kommunerna, de är med på noterna här och tycker att detta är en bra grej. Det är så här att vi har ju då personalcheferna i de här kommunerna är ju då en styrgrupp för Medarbetarcentrum. Och Per Olsson då här ifrån Borås stad är ju då ordförande i gruppen. Och han har varit en navigator när vi har byggt upp den här verksamheten och han har varit väldigt värdefull. Han har trott på idén och han har stått upp för den i olika sammanhang. Ja, trevligt. Ja, det är bra. Ja, du har ju flera olika tjänster som ni erbjuder här. Jag hade en liten folder här som heter Kraft till förändring. Och i den så kan man läsa här om olika delar. Kan du nämna något här om reflekterande samtal och jobbväxlingsdatabas och jobbmatchning? Ta något i högen. Ja. Det som är grunden till alltihopa egentligen, det är ju det här reflekterande samtal. Och det är ju då att alla tillsvidareanställda har möjlighet att komma till oss och få prata om sin situation, arbetssituation, 1-2 samtal. Och då behöver man inte heller egentligen ha lov av sin chef, utan man kan komma och beställa en tid hos oss och så kommer man på en lämplig tid då. Mm. Okej. Okay. Och då så i det samtalet så kommer det fram att vederbörande vill ha en förändring och det kan vara sådana som går omkring och tycker att det är fel på alla andra, men de har ju 2 fötter så de kan ju ta sig någonstans. Det är ju så här att jag kan ju inte ändra andra utan Nej. Jag kan bara ändra mig själv. Gammal och då har man ju det här egenansvaret alltså. Ja. Och det är också som är jätteviktigt för uppögonen. Det är ju faktiskt jag som har ett ansvar för min situation. Mm. Det är ju inte arbetsgivare eller någon annan alltid, utan jag har ju ett eget ansvar. Ja, okej. Och sen har du då en databas där du lägger in alla CV:n för de här olika som söker sig till er. Och så kan man där matcha och hitta nya arbetsställen. Det är så här att anställda då medarbetare går in via vår hemsida och registrerar sitt CV och personligt brev för att vi då matchar mot kommunala lediga tjänster som är 6 månader eller längre. Okej, okay, det är bra. Och det finns sådana som har gjort. Jag läste någonstans i något utskick du hade eller om det var på hemsidan, det var några stycken där som vittnade om att ja, tack vare Medarbetarcentrum så har jag fått chansen att gå vidare i mitt liv. Det är ju så här att när man då hittar en lämplig person för att mot det då en tjänst, en vakans, så
matchar vi över det till arbetsgivaren, och då faller det då i god jord och att arbetsgivaren är nöjd med den här matchningen. Då har man ju sparat en annonskostnad, man har minimal administration och ett snabbt tillsättningsförfarande. Ja. Och då, men behöver de inte annonsera den tjänsten då överhuvudtaget, eller hur fungerar det? Då går det inte, det avgör ju arbetsgivaren i och för sig, men ja, väljer man då att inte gå ut med annons, då sparar man ju den kostnaden. Ja. Man är överens om det, att det är okej att göra på det här viset. Liksom. Så är det. Ja, ja. Amen. Och har du någon statistik på detta då? Hur många, du sa att ni har hållit på sedan 2006 på hösten. 2006. Ja. Men det här matchningen och det kom igång i januari 2007. Ja. Och med medarbetarcentrum inblandning och det vi vet att vi har fått återkoppling på, så är det 615 personer som har fått en förändring i sitt arbetsliv på något sätt. Större eller mindre förändring. Ja, så och många. Ja, det och det är 77 stycken i år hittills. Okej. Okay. Förra året hade vi 87, så vi kanske kan slå den siffran. Och då handlar det om att man har bytt arbete, eller är det bara det att man har fått lite samtal och att man har kommit underfund med att man ska göra si och så, eller har de har bytt? Ofta är det så här att det är en kombination med samtal och den här matchningen då vi har. Och ofta är det ju så att man byter inom den egna kommunen, det är ju absolut vanligast. Antingen är det ju ändå en helt ny tjänst, eller så får man någon förändring inom sin egen tjänst. Ja, okej, okay, okej. Okay. Och då sker det i samarbete med närmaste chef? Absolut, alltid. Ja, just det. Så att man kan börja med ett första samtal själv och sen så kopplar man på chefen och din personal. För du har några stycken anställda hos dig. Du, vi är fyra stycken, det är jag som är tre coacher då. Ja, okej. Okay, okay. Mm. Ja, det låter väl som att vi har fått en bra bild av vad ni pysslar med där. Har du något som kommer här nu under oktober, närmaste tiden, oktober, november? Ja, vi är värda för Riksringen. Det är alltså ett nätverk som vi är med där vi inhämtar omvärldskunskap från arbetsgivarringar runt om i Sverige. Alltså snarlik verksamheten vi håller på med. Vi drar igång ganska många uppdrag här när vi jobbar i kommunerna med grupputvecklingsinsatser och gruppcoachning. Det har blivit väldigt vanligt och där finns ett behov. Nu drar vi igång flera sådana uppdrag här nu under oktober. Vi har en chefsträff här där vi introducerar ett nytt ledarskaps- och medarbetarskapsutvecklingsprogram som vi kallar framgångsrikt ledarskap. Okej, okay. Det händer i oktober här nu då. Och jag vill säga att detta programmet, det är då ett komplement till det här utsökta chefsprogrammet som vår stad har. Det är ingen konkurrens, utan det är ett komplement. Mm. Vi blandar också in chef och grupp, så att vi jobbar både med chefen och medarbetargruppen kring chefen. Ja, just det. Ja, men vad bra. Då så har vi väl koll på det mesta när det gäller medarbetarcentrum. Vi tackar Claes-Göran för att du har varit med här i soffan. Och jag tycker att vi har fått en idé om att det finns ju möjligheter att förändra sin arbetssituation om man vill här, tack vare medarbetarcentrum. Ni fyller en viktig funktion här i Sjuhäradsbygden, ska jag säga. Det finns på en massa olika ställen det här med motsvarande där. Du nämnde att ni hade någon träff. Finns det överallt i Sverige eller? Fast inte riktigt det här upplägget med den här jobbmatchningen och så vidare, för att där är vi ganska unika. Och den här samverkan mellan då de här kommunerna gör att det har varit unikt faktiskt. Ja, det är spännande. Det är lite nyskapande i Sjuhärad också. Jag kan bara säga så här att man är väldigt nyfiken runt om i Sverige på det här. Och ja, under nästa vecka så ska vi faktiskt träffa representanter från 7-8 kommuner runt Kalmar och Uppsala kommun. Härligt. Då får ni sända det här, så får de se hur det funkar här i Borås. Vi har ju fantastiskt fint väder. Det var kallt i morse. Ja. Det var minusgraden nere i Kina. Ja, man fick skapa rutan på bilen. Ja, det är ju lysande. Och så ja, får vi härliga dagar här nu, fina höstdagar. Vi får väl gå ut och ta en promenad. Och så önskar vi er alla en trevlig helg.